Ja, kjell och pass, här är Andrew och Annie Macke. Välkommen ska just du är där och tillbaka till en helt ny video här på min kanal, och idag som ni ser på skärmen så ska vi köra lite Among Us med lite olika youtubers. Det är till exempel El Chili, vi har Keku, vi har Kevsor, vi har Terrios, vi har Chapman, vi har Victor Lexell och massa roliga personer som är med just det här klippet. Vill ni se mer videos med Among Us, då får ni ett like och droppa också kommentar på vilka andra youtubers vi kan köra med framöver. För det är väldigt roligt att köra, jag har kört det innan väldigt mycket, men jag är fortfarande jävligt dålig på spelet. Jag är sämst på ljuga och ni får se liksom vad som händer i videon. Ganska lång video, men det var väldigt roligt, jag klippte ihop den så gott jag kunde liksom, så det blev nice. Men glöm inte att checka in våran podd en så tillsammans, länkat i beskrivningen. Checka in också Jibel hörlurarna om ni känner för det. Och checka in också min musmatt och min XC med dryck om ni känner det också, helt enkelt. Och följ mig också på Instagram och Snapchat och allt sånt där. Och glöm inte bort att jag kommer vara på Infernal Line i Täby varje dag på höstlovet. Kommer massa giveaways, vi kommer ha turneringar, vi kommer ha custom games, vi kommer köra CSGO och fan meeting och sånt där. Så checka in det, kommer bli dunder. Det är i alla fall vecka är det. Jag kommer i alla fall vara där mellan den 26 och den 1 november. Så glöm inte bort nu att jag kommer vara där varje dag och streama. Så do it right now. Så dra in och kör vi. Let's go. Oh my god alltså. Jag är sämst på det här alltså. Okej, jag klarar med de där jävlarna. Amadi. Jag vet var. Ifrån. Hoppas hon högst upp. Oh, vi fixar just att fort som fan. Oh my god alltså. Okej, grejen är, jag vet inte vem det var som var på lights nu, men alltså vi klickade exakt samtidigt. Ja, jag var på det. Jag var vid lights i dig. Ah. Jag var också vid lights. Ja, men alltså ni klickade. Ja, jag vet. Jag satt och tryckte. Okej. Okay. Alla tryckte. Då var det bara för att vi var för många. Ja, precis. Vi var typ fyra personer. Vänta. Vem var det? Vi som jag mötte, för jag stod där uppe och sen så kommer jag kommer till det till Electric, så gick jag ut, gick in igen. Ja. Men vart var killen ens? I Electrical. Jag var där. Här tydligen. Sajter står där. Sajter står där. Alla var där typ. Någon mer som var där som inte säger det? Jag har bara varit på övrigt. Alltså är det någon som vet någonting? Alltså vi måste ju bara skippa. Nej. Annars. Nej. Vi bara skippa annars. Vi får skippa. Det är lugnt, vi kan skippa nu. Spinner jag och fixar lampan fort som fan. Jag ska fan spara den där då. Så Keku dör av mig. F för dig alltså. Okej, ingenting där. Fuck off! Oh my god. Jag blir suger. Jag dör fan hela tiden. Bajskorvar. Okay, vit ligger... Oh, kolla. Nu är det Jäger. De kan ju bara göra en double kiss för Jäger. Varför ingen ser upp på det? Alltså Keku. Hur? Du reportade kroppen och ingen av er märkte det. Nej, men tre games i rad, alltså, ska inte klaga. Vad fan? Nu kommer jag dö. Jag kommer dö nu. Det är så lobbys kan bugga ibland, så ni vet. Det kan bli att en person blir jätte ofta. För du har ju varit typ fyra gånger, fem gånger på den här lobbyn. Vart? Hitta en längst ner till höger, jag vet inte vad det heter. Längst ner till höger, Shields. Ja, precis, oh, Shields. Ja, precis. Det var ju fan inte i närheten. Jag sprang ner från, ja, från höger sidan. Jag kan inte mappen, by the way, så ni vet. Ja. Det ligger en mapp i Discord, though. By the way, det är två som har dött. Ja. Det här är andra runden, va? Eller första runden, va? Första. Ja, det är två som har dött. Två som är redan dött. Ja. Jag har inget Nej, jag har inget att säga heller. Inte heller. Du har i admin nu så. Jag står och pissar. Nice. Ja, men nice. Nej, alltså jag har ingen aning. Det jag ber först. Skip. Ja, det får bli skip. Jag kommer tok där nu. Hatar den här wifi-grejen. Fan vad hatar den. På fem år är det wifi-grejen. Ja, nu dör jag. Nej, bra, de fixar det. Men
Alltså jag är sämst. Oh my god, jag failade 2 gånger. Det är Johan. Hallå. Okej, nu vill jag höra varför det är jag. Jag stod cams och du. Du stod cams? Ja. Ja. Okej. Okay. Jag står på andra sidan banan från cams. Okej. Okay. Cams. Nej, du står i reactor. Det var en som hoppade från electric till security. Men jag stod och kollade på grejen. Vi admin. Jag såg på Kent att han reactor. Efter Chapman, it reactor, tänkte gå in och kolla så här så att de kunde kolla när jag gjorde mina task, men då låg han halv där och då är det bara Johan kvar. Jag är på andra sidan mappen så jag vet inte vad jag ska säga. Alltså grejen är, du måste ju ha dödat han för att jag är på andra sidan mappen. Du sa själv att det var ingen annan där. Alltså, jag är i korridoren mellan O2 navigation. Nej, ja. Hallå. Hur kom du dit? Jag är 100. Jag gick. Miljarder, tusen. Jag såg det på kameran. Oh my god. Vart var du innan det? Innan det så var jag admin, som är electrical med Victor. Och sen så har jag gått igenom kafeterian till mellan O2 och navigation där jag är nu. Alltså det är så obvious att det är Tuva. Ja, alltså jag kan voucha för Johan. Alltså Tuva har varit 3 gånger dock. Okay. Är det? Nej. Ja, men man kan bli massa gånger i rad. Men alltså det kanske inte är du. Men alltså jag fattar inte hur du får det att det är jag. Alltså. För jag såg. Alltså nu låter det som att Johan myttar. Ja, det var jag. Jag stod där. Alltså jag var i alla fall med Johan i electrical. Jag har inte sett Tuva på hela omgången. Nej, för att jag var ju på cabs. Mm. Men Viktor, gick du ut med Johan? Men jag såg inte innan. Ja, exakt. Då kan Johan ha väntat till camps. För jag såg inte att han kom uppifrån eller nerifrån. Jag såg bara Chapman komma. Och sen så stod han liksom vid kameran. Johan följer efter honom från camps in till... Vart hittar ens kroppen? Alltså det här är nog... Alltså det är så sjukt. För det är en så här stensäker story du har kommit på. Det är Johan. Det är Johan. Alltså, nej. Jag kommer, oh my god. Oh my god, alltså. Var är camp? Mitt emot reactor. Security på mappen. Så det är Tuva, kolla nu. Nu kan du ta en andra! Nej, vi kommer förlora. Oh my god! Ja, du såg hela tiden. Vad var det nu då? Jag tror att det är Johan. Det är Johan. Han var inte oss in i admin. Va? Nej, du var inte där. Jag var inte in i admin. Nej. Varför skulle jag vara i admin? Ja, men... Johan, vänta. Varför skulle jag vara i admin? Jag var på väg till O2 för att fixa O2. Jag tror att det är Johan. 100%. För att jag inte var i admin. Men du var den enda som inte var där inne. Alltså om ni inte vet det så är det 2 stycken O2. Det är 2 O2. Jag vet. Ja, jag var ju på väg till den andra. Det var ju som var död där. Ja. Jag var på väg till den andra, säger jag ju. Det är Johan. Det är Johan. Jag tror att det är Johan. Det är helt sinnessjukt. Det är Johan. Helt sinnessjukt. Jag är inte i admin och därför är det jag. Nej, men vi hittar kroppen min andra. Säg då. Ja, men jag var på väg dit. Jag tror att du sprang därifrån. That's it. Jag har inte skådit. Det är alltså, jag är helt, alltså... Alla andra var det. Otroligt mycket, alltså. Ja, det finns en vänt i admin, men ni har goofat så otroligt mycket nu. Det är helt sinnessjukt. Ja, ni kommer se. Ni kommer inte... Det är inte jag. Övertala mig nu. Är det Johan? Ja, det är Johan. Nej, det måste inte vara det, men... Alltså, jag har redan åkt ut, men alltså, det är inte jag. Alltså, det är Johan. Antingen är det. Sorry, min bror. Alltså, det är kört nog om inte han. Det är kört nog om inte han. Ja, det är kört. Om inte det är Johan, så är det Victor och Hilda. Jag måste försöka mig själv nu. Nej. Slide fort som fan. Nice. Navigation. Victor! Lull! Men var det? Victor,
det är Viktor. Det ligger i Electrical. Alltså upp, aldrig i livet. Det är fan ni två. Det är skyldig bara för han, tror jag. om ni röstar ut... Jag vet inte fan alltså. Nej. Det måste vara Viktor. Varför det? För att han kom upp precis bakom mig. Nej, det är ni två. Det är ni två 100%. Vadå vi två? Det går inte om vi två. Viktor! Det är 50-50 då. Det är fysiskt omöjligt, vi kan inte ha vunnit nu. Det är en i kvar. Jo, men om ni röstar ut någon av oss så, då har ni vunnit. Nej, jo. Det är en imposter kvar. Jag sätter ett huvud. Nej. Jag tror jag bara, Viktor, var med mig nu för fan. Nej, men fan, jag... Vi kan inte vara... Måste vara det, hon var inne. Nej, det är Viktor. Det är Viktor. Viktor, du träffade mig där inne. Ja, för fan. Jag är så jävla kass på det här. Åh, jag vet att det, för fan vad jag får... Jag litar på nej, det är GG. Det är GG nu. Fan. Vad hände? Alltså, det är Viktor. Det är inte gången jag ska behöva säga det nu. Det är jag vägrar. Grejen är att Hilla stod bara vid kafeterian när jag sprang förbi. Ja, men jag sprang ner till Electrical sen. Varför sprang inte någon av er och fixade... Jag gjorde det, jag sprang ju dit på en gång. Det är ju ingen fara. Jag är längst bort till höger. Alltså, det är någon av de två. Ja, exakt. Inte jag, för jag hade inte fixat det. För då hade jag kunnat... För knappen kan inte tryckas på om det är den igång. Den där reaktorn. Ja, alltså jag är helt inte en blekastan, jag vet inte om... Alltså jag tror att Viktor nu var för det. Alltså jag är sämst på spel, bara så ni vet. Ja, fan jag också kan ingenting. Men jag chansar på... Alltså antingen är det Viktor eller så är det Hilda. Det är någon inte jag i alla fall. Eller så är det Cytrus, alltså det är helt sjukt. Men det måste vara Viktor. Ja, jag tror Viktor. Ja, nej, men det är inte jag. Men nu får jag gärna börja med om ni vill. Men då kommer vi att torska. Eller blir det inte så? Man kan inte spela till match. Alltså... Vad har ni valt nu då? Jag tänkte... Nej, jag tog Viktor. Ja, jag tänkte säga. Nej, Viktor! Nej! Nej! Oh my god, alltså Viktor, såg du mina DMs eller? Jag spammar ju sönder dig. Jag skrev så här, försvara dig. Hallå, gå på henne, gå på honom. Så här, jag försökte skriva vad du skulle göra. Ja, lägga till. Ja, tack. Nice followers. Ja, nice. Men det är Kekke som är moderat, så jag skäller på honom. Så, nu ska jag fan jalla allting alltså. Okej. Okay. Kolla om Jon gjorde någonting. Nej. Jaha. Hello Hilda, you've done it again. Vad? Så jävla dåligt, hon dödar efter att vara kämsar och väntar när jag vill kyls. Va? Du får ju... Det var så jävla uppenbart. Du får ju chilla lite. Ja men nu spoilar han sönder, det är bara röst. Nej, jag vill inte säga! Du måste ljuga! Det ser ut som att det är han. Varför säger du inte bara att det är han? Ja, eller hur? Det hade varit asfart. Nej, det hade ju för fan inte gått. Ja, jag kommer ju dö nu för det här är sämsta stället man kan vara på. Yes. Oh, jävlar vad rädd jag blev. Fucking Johan alltså. Han kunde dock döda mig där. Vi var helt ensamma där. Lyset för helvete. Jaha. Okej. Okay. Okej, du som har kroppen. Jag har en efter dig, Gabbe. Ja, jag hittade den när jag skulle in i Electrical och fixa lights. Kan tilläggas att få fråga Kekke en sak här. Den här saken med reaktor man trycker på när man ska komma ihåg typ 5 gånger. Den löser Kekke på 10 sekunder. Jag sa inte jag.
Och så jävla snabb. Och sen, jag kan säga så här, jag vet vem det är. Det är Johan. Varsågoda. Nej, det är inte Johan. Det är inte Johan. Nej. Jag var med honom hela tiden längst till höger. Grejen är så här. På Johan. Jag får berätta konstapeln. Konstapeln, jag ska säga min grej nu. Man får tänka så här, Chapman är smart. Kolla här. Jag var med Chapman tills nu. Jag var med Chapman, alltså inte i slutet av rundan, men 10-15 sekunder sen. Och då var vi i NAV, eller jag var i NAV. Okay. Och anledningen varför han säger att det är jag nu är för att när han går in i NAV, då går jag ut. Ja. Nej, Joel, och då ställer han sig vid ett task. Joel, när jag går ut så håller jag koll på taskbaren hela tiden. Och den går inte upp. Och sen Joel, så är han bakom mig några sekunder efter och den går inte upp. Joel, lyssna. Vad gjorde du för test då? Varför gjorde du det? Vet du varför jag sa så där? Det här är en helt annan play. Det här är en play. Smart. Nej. Det är för att jag vet att det är 100% inte du. Därför försökte jag baita fram den som försökte vara en booster. Okej. Exakt. Jag tror att det skulle vara inte inte Jon i alla fall, för jag var många så mycket. Det är en enkel play, för du brukar få den som är på så mycket faller för det. Okej, nästa. Ja, fast så snabbt, då måste man vara jävligt ny. Det kommer att vara 100%. Jag kan säga 100%. Ja, men jag tar Johan. Nej, varför röstar du mig? Nej, jag skippar i alla fall. Jag röstar Chapman. Han gick neråt mot Elektra. Nej, Johan, det var jag. Jag är firm believer på att det är han, alltså. Johan, du tänker ju inte på riktigt. Ja, de här nu. Kung. Okej, nu ska jag stå här och chilla. Jag ska fan inte röra mig härifrån. Okej, jag har bara en sak att säga så här. Chapman. Kom ihåg nu, förra mötet så sa Chapman så här, det är 100% inte Johan, okej? Okay? Ja. Frågan är då varför du står kvar när jag står och gör mina tasks in i elektriker. Jag vill ju gå med dig då, så kan du tänka någon gång, Johan, snälla? Nej. Om jag är imposter, tror du inte jag går iväg och dödar istället för att stå och kolla på dig hela rundan? Get together! Vad vet han? Fast, Chap, alltså, han är såhär du paranoid nu. Nej, men du låter inte legit nu. Det är det. Hallå, någon då? Jag ser såhär, det här är bara runda. Jag är sussad för allvar oavsett vad jag gör. Nej, du är inte sussad. Inte förra ändå. Nu har jag bara haft en situation här lite med dig. Och det känns som att du försöker, jag vet inte, komma undan från någonting. Nej, jag försöker gå med dig för jag vet att du inte är i poster. Så jag har någon att gå med. Fattar du inte det? Nej, men jag är på att typ Kekkas. Ja, Kekke. Vad har du gjort? Hilda var ju 100%. Vi har ju råd att ut Kekke. Jag vill typ testa så bara se ifall vi är rätt. Jag är down, kör. Det är klart att han är down. Cringe, grabbar. Kekke, vad är ditt försvar? Det var inte jag. Cringe, grabbar. Det var inte jag. Cringe. om det är du nu så säger jag officiellt förlåt till Chapman om det är Kekki. Speedrun, kom igen. Ja, det är han. Det är han. Ja. Förlåt till Chapman. Jag tar på mig dumlappen nu. Jag hämtar den nu. Hallå, jag kan säga. Det är bara, det var inte jag. Bästa täckmanteln man kan ha. Fanns på vägen. Här är de. Springer ifrån, jag är inte ensam. Oh no. Längst ett kartan, längst till höger. Längst till höger. Ja, shield. Där man gör löven. Nej, shield. Du vet att han slog bakom shields eller? Nej, han låg bättre vid... Va? Fan var det? Men jag gick just förbi där ju. Det måste vara self-report. Nej, men vad? Skämtar du eller? Jag kom precis uppifrån. Vem var med mig uppe där? Ja, precis. Jag var med. Precis.
Någon måste ju ha väntat då. Alltså, för jag är ju precis förbi där. Jag var med Victor uppe. Jag kollade inte i hörnet. Och i hörnet eller? Ja, jag sprang före. Kelsor din micke av. Kelsors micke alltid av. Nej men så att du slog den bakom det här hörnet eller låg den synligt? Den låg vet du det, typ precis innan vet du det, där man reportar, eller lite reportar gör den här tasken. Det är så, okej. Okay. Okay, men vänta, alltså, jag sprang inte vid det för två sekunder. Du sprang inte med när jag gjorde task i Electrical, men du sprang bara och kollade på mig, sen vände du om, vad var det? Det är inte relevant för mordet. Du sprang mot mig, jag blev livrad. Du tar min task sen, okej. Tuva, varför du? Jag var i Kans. Ja, det är fan käpig, jag såg henne. Du måste gå som ingen annan var där. Ja, men vi var fyra pers som sprang i höger. Och vilka var det? Jag kommer inte ihåg vilka det var. Det var käpig i alla fall. Och lite. Johan, Citrus och vilken var det? Jag var ju själv med Citrus. Ner efter. Nej, jag tror inte jag gjorde det. Jag kommer inte ihåg, jag tror jag... Jag och Victor var ju uppe till Judy Tasker. Sen hittade han. Men Johan dödade alltid Käp när det började, han fann rädd från honom. Jag tänkte säga det. Det ser inte bra ut för mig bara för att det är Käp med, men ja. Det måste ju vara Johan. Nej, det måste alltså, inte vara det. Vad är det du går på? Är det bara för att det är Käp med så är det jävligt random. Du följde med mig ner efter det. Jag tycker det är Johan. Du följde med mig ner. Jag skippar. Ja. Jag har ingen aning. Kom. Jag är fan för snäll för det här spelet alltså. Det är ärlig. Oh, first try. Easy. Bortsett från. Okej, det finns en person i det här rummet som det inte ser bra ut för. Okej, så här. Var tittar du då? Var tittar du den? Ja, men jag ska säga det nu. Jag ska berätta story nu. Jag går in i Electrical. Jag är admin. Alla ni såg mig admin. Jag vet inte om... Jag såg någon... Virre, jag såg jag i alla fall i admin. I vilket fall. Jag går ut från admin, går in i Electrical. Och ska fixa. Sen så går Kevin ner som han har precis fixat liksom. Men ovanför så ligger kroppen som jag rapporterar, konstapeln. Ovanför Kevin. Och det är ingen annan där inne. Så antingen så är det någon som har väntat eller så är det Kevin. Och Kevin har inte unmutat. Men Kevin skulle ju inte se det på grund av lightsen då. Ja. Men att han är där inne. Jag säger inte att det är unmutat, jag säger bara det ser inte bra ut. Men om du vill förklara någonting Kevin så... Typ vad du har gått eller vad... Jag fixade ju lightsen om du inte står där. Jo, men det vet jag, sa ju det. Men alltså, du kan ju fortfarande fixa lightsen som imposter. Men alltså, vad har du varit innan det? Kom du från en vän eller? Jag med sin mic. Ja, alltså. Äter upp den liksom. Det sa det alla tänkte. Verkligen. Man skulle... Men Johan, så kroppen var högt upp i Electrical eller? Ja, alltså bredvid venten där. Eller så här, inte precis, men lite under venten typ. Ja. Okej. Okay. Vart kom... Så att, alltså, antingen så kan det vara alltså att Kevin har väntat ut där, dödat, sen fixat lights. Eller så är det inte Kevin och någon som har väntat in, dödat, väntat ut. För Kevin, jag kom från admin som Victor såg mig där. Och sen så var det Fjärmi, men jag kommer ihåg Victor. Men det var flera. För jag såg dig in i admin också. Jag står ju typ kvar där. Ja, men då är du med. Ja, men då är du med. Men det betyder inte att det inte kan vara du. Du kan fortfarande springa in i död och self-reporta. Ja. Men kör åt. Jag har ingen aning. Jag skippar. Nej, alltså jag kommer skippa. Jag råkar ta Kev. Kev, det lät ju jävligt att du kör. Det var ju bara en stensäck. Jag är så spisig. Okej. Så. Jag har inte så många missions kvar. Det är easy peasy. Om du kommer döda mig. Där. Light with the fire.
Okej. Okay. Det var ingenting där. Han är i. Så, fram alla. Vi ska springa ut med kekker. Jag ska springa efter honom. Det är så fort som fan alltså. Här var loppa, tjo. Alltså de kommer tro att det är jag alltså. Det är det som suger. Jag ska springa med en kekka hela tiden. Fuck off alltså. Jag springer inte med den här tiden. Här kommer han gå upp nu. What? Hey Cytros, vad gör du? Vadå, vad gör jag? Vad gör du? Jag springer efter dig för jag klamade mina tasks. Sluta jaga mig. Grejen såhär, nu när jag sprang upp med Kekke, då såg jag att det blev såhär report, men jag såg inte kroppen. Så jag springer tillbaka och sen trycker jag report igen. Så jag såg inte kroppen alls. Det var typ gone. Så den ligger i alla fall precis utanför admin. Jag sprang runt med Kekke typ hela tiden. Grejen är, alltså jag var vid elektrikar så höll på med den här 3-1-2-3 grejen man ska träffa rätt i mitten. Ja, den här timing-grejen. Ja, det är så jävla jobbig. Simon Sess, eller vad det är. Men okej. Okay. Inte mot dig där. Nej, kanske inte. Ah, okej. Okay. Okej, okay, men... Så grejen är så här. Vad sa du att den låg precis utanför allt? Joel, vänta. Jag gjorde nyss den där 1-2-3 och den var vid Reactor. Nej, den är inte vid Reactor. Den är inne i elektron. Nej. Du tänker på Kevin. Det är ju han har pratat om ett annat task. Ja, jag pratade med honom. Jag tändes lampan så det är ett bra grej här. Jag har ingen aning. Jag klarar mig att häska i alla fall. Alltså om jag ska säga någonting så jag vet inte om ni håller med om detta. Men alltså grejen är så här. Kevin säger att han var med oss. Grejen är jag var med Tuva i cams. Och kroppen sa du låg i admin va? Yes, precis utanför. Ja. Och Kevin kommer uppifrån liksom vid upper engine ner till cams. Och möter oss där. Det gjorde jag inte. Gjorde du. Och då kan han ha gått från admin. Döda kroppen går från admin där uppe. I ovanför där från cafeteria. Mm. Och sen ner från upper engine. Ner till cams. Och möter oss där. Så jag vet inte om ni köper det. Men jag vet inte. Alltså jag tror. Ja. Vi måste. Har vi votat ut någon? Nej, alltså jag har ingen aning. Så... Jag tror vi måste vota. Jag kommer vota Kevs. Jag kommer vota Kevs. Jag kommer skippa. Jag skippar också. Nej, så du gjorde ett helt scenario, Joel. Jävla reason. Var det helt scenario? Det var så jag mötte dig. Nej, så det är du och Victor. Fuck what nice. Bra att du inte fick ut någon i alla fall. Det är ju klart att jag ska... Fan. Nej. Spring efter den här då. Efter de här bara. Jag tror det är de här två. Jag kommer bara stå här alltså. Jag tror Johan, han ställer sig i. Men fucking var det? Jag vet precis vilka det är. Nej. Jag visste det. Ni två defenda varandra så tänkte jag direkt. Jag fick dem döda typ. Jag frågade bara vad gör han?